Då är det sagt, vad ska man höra till slut? Då är det titelsporet från den sista skiva som heter då Trigget. Tycker en bomb i ett huvud där ute. Ett vandrande tidsystem missil. Fast av Martin till Arons luren. Hans tanke lämnar liten plats till tvil. En verkefyr som bränner sig.